Siden det nærmer seg sommer, så skal vi ta og avslutte med en liten tur på feriekolonien og høre hvordan det står til der. Ikke sant? Dere klare? Og hvis dere husker teksten, så bare syng med. Kan vi lage sånn lite kor på siste låta her. Dere klare? Heisan, morsan. Heisan, stabben. Her brev fra elsklingskrabben. Vi har kul på kolonien. Vi bor 28 gangstergrabbar i et stor barack med massa sängar. Vill ni skicka mera pengar? För det vore en god gärning. Jag har spelat bort vartenda dubb på tärning. Här är roligt, vill jag lova. Fast en lite svårt att sova. Killen som har sängen över mig, han vaknar inte han när han behöver, nej. Jag har tappat två framtänder, för jag skulle gå på händer när vi lät fradel farader. Så när morsan nu får se mig får hon spader. I baracken finns basiller, men min kompis, han har piller som man köpt ut av en ful typ. Och när man äter dem blir man en jättekul typ. Jag är inte rädd för spöken, men min kompis, han har kröken som visst nog är svensk för hjemmebrett, som man gjort ut av potatis. Och den säljer han i baracken nästan gratis. Borran fröken är försvunnen, hon har drängt sig ut i brunnen. För en morgon blev hon galen när vi släppte lösen huggorm i matsalen. Före stunden han har farit, han blir aldrig vad han varit. För polisen kom och tog hand om honom förra veckan när vi lekte skogsbrand. Ut i skogen finns det rådjur, i baracken en massa smådjur. Och min bästa kompis Tage, han har en fin kniv inuti sin mage. Honom ska de operera. Ja, nu vet jag inget mera. Puss och kram och hjärtlig tack sen. Men nu ska vi ut och bränna grannbaracken.